Nej. Kevin, vad ska farmor göra? Oj. Vad ska hon göra? Vart ska farmor? Ska hon upp där? Ja. Du är ju för knasig, du gubben. Du måste ha en hjälp. Du ska fixa det. Jag får tacka för senast. Gud, sen kommer du vara... Ja, den är som där borta. Han har ont i sin mage, tror jag. Lägg honom ner då.